Pensionär, då går tiden för fort. Man sover för länge och inget blir gjort. Mest på tv vi glor och det gör vi nött till mans. Sen blir det för sent att åka någonstans. En dag sade gumman till gubben sin: ska vi ta åka till skärgården in? Ty jag hört genom prat att det pratas om mat och att kaffet är gratis i kopp och på fat. Ja visst, sa det gubben, det tror jag att vi gör. Jag är så kaffetörstig så jag tror att jag dör. Vad roligt, sa gumman, vi åker som ett skott. Men du får vara beredd på och köpa dig en lutt. Och nej då, sa gubben, det kan jag aldrig tro. Eller är det det de samlas i Skretsviks PRO? Där värdinnorna är två, det man puss och kram kan få. Då måste jag väl köpa mig en lutt eller två. Och när han kom dit så blev han riktigt glad. Där var det som gumman satte, satte tre och pratade mad. De pratade om rätter, ja de pratade om allt. Men ingen talade om att till mat behövdes allt. Men stämningen i skärgården kan man inte klaga på. Och kaffet det var bättre än det han hemma brukar få.
Nu är den stora frågan om man någon gång mer går dit. Ty pricken han tog vinsterna och gubben han fick nit. Men när det kommit hem säger gumman han som så. Jag undrar hur i skärgården det kommer nu att gå. De slutar båda två, både Inger och Rut. Jag hoppas, sa det gubben, att det blir som förut. Ja. Mm-hmm.